Adrian Collini som precis har vunnit kvällens första race tillsammans med High Hope Lee som ju Lars E. Nilsson tränar. Grattis! Tack! Märkte du att det snart bara var du kvar i loppet där efter 500-600 meter? Jag var faktiskt tvungen att kolla efter 200 meter om det var omstart, för redan då kände jag mig ensam. Men det blev, jag vet inte riktigt hur mycket vi vann med, men det kändes som att de var rätt långt bak. Ja, du drog på det här sista 500 och så blev det några längder. Jag såg när du avslutade 13 här sista 5 och det är bra för att vara i lägsta klassen. Så det är fin häst, hon kommer ha framtiden för sig. Du har någon ute från stallet ikväll, är någon du känner lite extra för? Alltså jag tycker jag har lite bortglömda hästar, It's a Girl. När hon funkar så är hon extremt bra. Står ju fortfarande rätt så billigt inne i sin klass. Så hon är farlig att glömma bort. Loyal Cash i sista loppet. Kanske räddningsplanka. Startsnabb. Bra form. Det känns som att vi har någon med, men jag kommer inte... Ja, Blackhawk i... Blackhawk. Ja, precis. Här i lopp 3. Och det är lite vinna, eller det är mycket vinna eller försvinna för hans del. Och än så länge har det inte varit någon vinna, det har bara varit försvinna. Så jag hoppas... Du vänder det. Ja, precis. Det är dags nu innan året är slut. Kör en intressant test åt Ervin Båt också. Precis. Jag ska värma den här nu om... 10 sekunder. Ja, men ungefär. Så jag vet ingenting, men den är nog rätt så skaplig faktiskt. Grattis en bra början på kvällen. Tack. Säger Adrian Collini som precis vunnit med High Hope Lee, tränas av Lars E. Nilsson.